Så. Lycka till allihopa. Ta varsin bärs. Bara häng med. En Blue Eyes Druid. Ska se vad jag kan göra. Nackdelen är om jag nu skulle få ett Washington-kort här i. Men inte jag får det, om jag drar det. Då kommer jag ju börja dreglas. Är ni med? Är ni fokuserade? Är ni taggade? Den här årgången finns så jävla många bra också. Årgång, ja. Usch. Jävlar vad snygg. Vad fan är detta för något? Numrerat till 100. Chicago Blackhawks. Teuvo Teravainen. Grattis David Andersson. Den här var jävligt snygg kan jag säga. Här kommer det illa. Sen har vi väl en decoy. Ja, och 2 base. Jag gillar de här boxarna alltså. De är jävligt roliga. Här kommer en fin träff. Sweet. Pittsburgh. Marc-André Fleury. Där har du Kent. Nej, så jävligt snygg. Den heter Flair Showcase Jersey. Onumrerad. Och sen 3 base. Här har vi en decoy. Och nästa träff är Chicago igen. Jonathan Taves. Metal Universe. Chicago alltså. Träff nummer 2. Decoys och eller decoy och base. Här har vi ganska okej lirare. Johnny Hockey. Det är en Metal Universe. Jag tror detta är rookie. Jajamän, rookie. Till Flames. Grattis till den Kent. Och 2 base. Och nästa kort är Shane Doan till Coyotes. Är väl någon, den heter, ja det är en vanlig Flair Showcase. Jävligt snygga i alla fall. Decoy och base. Jag känner att detta är en sån här kväll när vi kan dra vad som helst. Jag bara känner det. Metal Universe till Blues. Jori Lehtera. Också en rookie. Och en träff till Boston Bruins. David Pasternak. Skybox Premium Rookie. Allt utom Tampa Bay. Det är helt omöjligt.
Finns 2 träffar i hela serien för dem. Den jävla emo, ta bort den här emo-grejen alltså. Colorado Flair Showcase Style, eller vad står det här? Flair Showcase Style. Vad är det nu det står för? Colorado Matt Duchene. Vi välkomnar Sebastian in i leken. Hoppas du är här. Här har vi något tjockt. Vi väntar lite med. För spänningens skull. Flames igen. Det är lite dålig blandning på lagen tycker jag. Josh Joris. Nummer 1 till 299. Skybox Premium. Frågan om det är någon guldparallell. Nej, den ser likadan ut. Och base. Vad är det här för spelare? Aldrig hört talas om. Vi har en random på G i alla fall. Det är Blues, Oilers och Stars. Spelarna heter Petter Lindbom, Brandon Davidson och Jokipakka ju. Jyrki Jokipakka. Jag vet ju om det. Han var ju grym i junior-VM. Det kändes också tjockt. Och det var det. Islanders, Griffin Reinhardt. Flair Showcase Rookie. Läckert. Decoy och 2 base. Canadiens and Metal Universe på Sven Andrighetto. Andrighetto. Och base. Här känns tjocka igen. Det brukar ju vara goda nyheter. Och nästa är Buffalo, Sam Reinhardt, Metal Universe. Bra rookie. Och sista paketet är... Nej, det var inte tjockt. Det var en tjockt kort där. Men en träff som är till Toronto, Skybox Premium, Jonathan Bernier. Till The Leafs,
nummer till 299. Då ska vi se vad vi hade i de här rackarna. Snygg. Ska bara bedöma vilken vi ska ta först. Wow. Jävlar vad snygga. Vi kör på. Så blir det. Jävla läcker. Blue Jackets. Stort grattis Marcus. Marco Dano, det är ingen dålig rookie heller. Och den är skitsnygg verkligen. Två base. Och den sista är Blues. Damn. Jori Lehtera. Och 3 base. Då ska vi se. Då ska vi bara köra random också på det där rookie-kortet vi hade. Gött med 2 snygga patchkort. I like it. I like it a lot. Ska vi se det så här. Och då hade vi ju Blues. Nej, fan jag gjorde så. Blues, vi hade Oilers och vi hade The Stars. Ni vet hur det funkar. Högst upp efter 3 gånger vinner. Ska vi se om jag lyckas träffa. Kom igen då. Ja. Där har vi första gången. Ej fan. Så. Där har vi andra gången. Och tredje. Boom. Ska se om jag lyckades träffa. Nej, jag träffade fel. Nu då? Ja. Oilers. Så Oilers fick den.
Edmonton Oilers. De här boxarna är jävligt roliga att öppna alltså. Bättre än, jag tycker de är roligare än årets showcase i alla fall. Ska vi göra så. Då har vi frågan om vi ska köra för boxen nu alltså.